ute på stan, jag håller på att svettas ihjäl för helvete. Oh, usch. God morgon och välkommen tillbaka till en ny video. Jag ser typ ingenting för att solen blänker precis på... Oj, Bims bil som står där och den är helt vit. Och så blir det så här, solen lyser där och så lyser den rakt i mitt ansikte. Så det blir så här jätteljust här. Men jag sitter här för att jag har inte internet inne i min bil. Så att, då får man sitta här och kolla Instagram och sånt där. Men i alla fall, nu är vi tillbaka på tomten min. Och ja, vi har varit här några dagar nu för att det som hände när vi var i Polignano senast var att för det första så stannade vi bilarna mitt på parkeringen. Och då så säger Bim, alltså hennes bil, den gick inte att stänga av. Hon bara stängde av den. Men hon bara, den går inte att stänga av. Typ liksom sådär. Så även fast hon drog ur nyckeln så stod den fortfarande på tomgång liksom. Eller med tändningen på. Så. Då fick vi plocka isär allting igen. Och vi hade kollat hur mekanikern gjorde. Så vi liksom typ följde alla kablar och skruvade isär allting och sådär. Och stängde av bilen på det här tjuvkopplarsättet. Att man... bredde av på den här grejen som, ja, det som hände senast liksom. Och sen startade vi även den på det sättet. Så. Så nu har de fått komma och hämta delen igen och den är på reparation. Och idag så ska de fixa den. Jag har inte hört någonting från dem idag, men de ska göra det idag. Idag har även Bim föreläsning och jag ska jobba lite grann. Så vi ska åka med min bil in till stan för vi har inget internet här. Och så ska vi sitta inne i stan och jobba lite grann. Och sen så har jag också, för att jag ska ju få lite så här samarbeten och paket och skickat och sånt hit. Så jag ska åka till någonting som heter Punto Express. Tror jag. Och där ska jag typ, alltså man registrerar sig där så att man kan skicka paketet. I tanken. Så, hur som helst. Det är planen för... dagen. Jag ska börja och göra en frukost. Klockan är typ ganska mycket tror jag. Det känns som att klockan kanske är... Vad är klockan? 9:55. Ja, klockan är 10. Så att det är ganska mycket. Så därför är det dags att käka frukost och sen sticka in till stan. För jag måste ju plocka ihop allting här också. Så, jag har lite questionable bananer. De får gå ner i min gröt helt enkelt. Nu är min gröt klar. Det vart, ser inte så himla... Vad heter det? Gud vad jag tappar ord idag. Den ser inte så delikat ut. Smakrik. Ja, hur som helst. Den ser inte jätte attraktiv ut kanske man ska säga. Jag har jättemycket mjölk i också. Men den ska jag i alla fall äta nu. Och sen ska jag bädda upp sängen. För att här inne ska vi ha... vårt kontor idag, som jag sa. Jag har inte bäddat upp sängen på hur länge som helst. För det har varit så fuktigt. Så att om man liksom bäddar ihop det så är det ju som att man bara stänger in fukten. Så att jag har haft sängen ute bäddad i typ... ja, men sen det började bli varmt. Kan man säga nästan. Det är någon enstaka gång som jag har bäddat upp sängen. Så, nu ska jag i alla fall sitta här på kanten lite grann och bara... kolla lite inspiration på saker och ting. Och sen ska jag packa ihop. Det är som en soppa när man har så mycket mjölk. Okej, nu kommer jag precis ut från det här stället som heter Punto Express. Vi har hittat en parkering. Superbra här. Precis utanför. Och nu vet jag inte varför jag går hit. För att jag ska sätta mig fram i bilen. Det var jätteenkelt. Det är det. Ja. Gud vad du ser fräsch ut. Jag är så jävla svettig. De inte tittar på mig. De bara... och jag håller på att sätta sig ihjäl i alla fall. Men nu åker vi till kyrkogården. Mot kyrkogården? Mot kyrkogården. Vi ska ha lektion. Just det. Det var superenkelt. Jag ska bara skicka till den här adressen och skriva mitt namn. Och så kommer de mejla mig. Eller hur? Gud. Varför har jag inte gjort det här innan liksom? Nu kan vi ta emot paket. Om jag flyttar till Italien någon gång så vill jag ha en sån här bil. Eller när jag flyttar dit med.
Alltså den är så den är så fin. Okej, men nu kör vi. Gud, det blåser in jättemycket skit här inne. Alltså kolla bara på bänken. Det här är liksom blåst in nu. Allt det här. Jag kan inte se vad det är för mycket. Ja. Hur som helst. Det blåser. Vi står på kyrkogården nu. Här ser ni. Lite gravar och sånt. Jättetrevlig utsikt här. Men nu ska vi i alla fall sätta oss här och jobba lite grann. Milan, du får sitta i mitt knä. Alltså herregud vad det har blåst in skit. Ser ni? Det här är skräp som vi ska slänga där borta sen. Men alltså det är helt sjukt. Det är mycket skit. Och som sagt, jag städade hela bilen innan vi åkte hit liksom. Sånt här får göra att jag blir lite stressad. Vill du ha en godis? God morgon. Nu, Annie, ska jag berätta en sak. Har du någonting att förtälja? Jag ska berätta att det här är troligtvis en av de bästa nätterna som jag har haft på länge. Och då undrar ni varför säkert. Eller, det kanske inte alls gör. Men så här, jag har kunnat... Oj, hej. Jag har kunnat ha dubbla täcken igen. Och sova med. Alltså det är så himla skönt. Alltså jag älskar att ha dubbla täcken. Det är typ livet. Och nu när jag vaknade upp så såg jag att det var 23 grader här i bilen. Alltså det är så skönt. Det är helt sjukt. Alltså det är kallt. Det är skönt. Jag har liksom haft så här typ att man inte riktigt vill ligga över täcket. Och man bara, och Milan har till och med legat under täcket och mys med mig. Alltså det är helt sjukt. Alltså jag tror inte, alltså det är så sjukt hur värmen påverkar. Men jag har aldrig varit med om någonting liknande tidigare. Men nu börjar det bli svalt på kvällarna. Riktigt svalt. Och det är så skönt. Alltså det går inte att beskriva. Jag är så lycklig just nu. Så, ja. Idag så ska jag, Bim ska åka till kyrkogården där vi var igår, typ säkert när som helst här, för att ha en föreläsning, en skola. Och jag, kom älskling, kom. Och jag, förresten, innan jag fortsätter berätta, igår var räven tillbaka, den som bor här på tomten. Milan lekte med, jag vet inte om ni sett, jag la ut på min Instagram story att Milan lekte med en räv. Alltså de är så söta, det är verkligen så mycket och Molle. Men eftersom att rävar kan ha skabb och det ena och det andra så försöker vi hålla dem isär liksom. Men den kommer tillbaka hela tiden och vill leka med Milan. Och de var jättegulliga när de sprang så här tillsammans. Och den kommer tillbaka igår igen. Men vi försöker liksom ta bort den lite grann, för som sagt, den kan ju ha sjukdomar och sånt liksom. Men de är så söta tillsammans. Ja, ni är så söta tillsammans. Ja. Jo, idag ska Bim åka till kyrkogården för att ha en föreläsning i skolan. Och, det är typ 3 timmar så jag ska göra lite andra grejer samtidigt, tänkte jag. Och sen så ska jag åka till en glutenfri affär som ligger här i stan. Och hämta, för att jag har beställt 10 kartonger havregryn. Glutenfri havregryn, för att... Jag vill ju ha så att jag kan göra havregrynsgröt på morgnarna. Och det finns inte havregryn någon annanstans som är glutenfria. Så då tänkte jag, men då beställer jag 10 kartonger på en gång, så har jag bara. Så har jag sen också sen när jag åker över till Grekland. För det finns inte i Grekland heller. Eftersom att nu har jag varit duktig och slutat. Eller, duktig. Jag tycker ju att jag är duktig. Eftersom att
ägg och mozzarella har det varit min to-go mat i flera år. Och nu försöker jag gå mer mot, jag är inte vegan eller någonting så, men jag försöker att äta så mycket veganskt som möjligt. Så att jag har ju slutat äta ägg och mjölkprodukter. Så havregrynsgröt är min nya to-go-frukost liksom. Gud vad osköna positioner jag kände att jag hamnade i. Ja, men vi ska gå upp nu. Vill du gå ut eller? Va? Det är så söt. Tycker du är skönt med massa tecken? Innan så har ju Milan vaknat också varje morgon klockan 6 och typ bara såhär gnällt jättemycket. Och det är antagligen för att det har varit så varmt att sova liksom, så han har typ bara såhär fått, alltså vad heter det, alltså varit liksom rastlös och inte kunnat sova. Så han har bara, ja men typ klockan 6 varje morgon han har bara alltså det gnällt jättemycket. Och jag bara, ja, så jag orkar inte. Eftersom ett, man har inte kunnat sova på grund av att det har varit så varmt. Två, det har varit så fuktigt. Och sen så vaknar man klockan 6 och att han gnäller liksom. Så att jag tror att man har ju varit ganska utmattad på alla sätt och vis liksom. Men i alla fall, imorgon är det lördag. Och då kommer Bim att åka hem. Så idag är sista dagen som vi har tillsammans. Vilket känns jättesorgligt faktiskt. Hon kom här som en liten ängel från ovan typ. Och ja, vi har verkligen haft jättekul och jag är jättetacksam över att hon kom hit. Du också va? Du också. Ska vi säga hej då innan de åker till kyrkogården? Va? Va? Det var ett larm som blev. Tror du att det var Bims spänlar? Vill jag gå ut? Mm, vill du gå ut? Mm. Nej men hallå! Hallå där! Hur fan har det här hänt? Jag vet inte. Det var så när jag kom upp. Men alltså det där är jättekonstigt. Ja men den har nog blåst upp. Nej men det går inte. Den kan inte ha blåst upp. Det måste vara räven som har varit här och dragit upp den. Eller? Alltså den har ju legat under de här. Oj, hej, hej. Hej, Nilo. Hej. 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 Hej då. Så, nu åkte Bim och alltså jag vill ju typ bara krypa ner här, det enda vill. Alltså hur mysigt, alltså vet ni, jag älskar med sängar när det är mycket täcken och alltså filtar och mycket kuddar. Alltså det älskar jag, för det ser så mysigt ut. Det ser inte så mysigt ut när det bara ligger ett lakan så här. För att vad ska man krypa under liksom? Vad ska man mysa ner sig under det här lakanet? Nej, nej, alltså det här är det bästa. Alltså vet ni vad jag tänkte på jag fick en feeling. För att det var kallt i natt liksom. Eller igår kväll. Så, alltså det var ju, alltså det är ju, vad kan det ha varit? 24 grader kanske. 23, 24. Och det var så här kallt. Och så var det nästan så att det så här luktade kallt. Och luktade vinter. Och då började jag tänka på den här mörka vintern i Sverige. När man går upp på morgonen. Och tänder ett litet ljus här. Och så är det lite kallt och ruggigt. Så tar man på sig en raggsock. Den känslan fick jag i natt. Så kallt var det alltså. Herregud. Jag gillar det här. Jag gillar det här starkt. 23 grader. Det är perfekt att vakna upp till. Nej, hörni, nu ska jag diska och fixa ordning lite här och så ses vi om en liten stund. Så där hörni, nu är det aningen lite senare för att till och med Bim är tillbaka från sin study session här. Och jag har en sak att berätta för er. Men alltså det här är så, alltså jag skulle säga livsomvändande kan det vara. Om det är en hund i bakgrunden som skriker eller
Woofar så är det för att den är grannens vänner. Det här är nog någonting som är livsomvändande skulle jag säga. Speciellt när man bor i bil eller husbil eller liknande. För det är nämligen så här att den här delen av videon är ett betalt samarbete med CTEK. Ja, men ni hör ju själva. CTEK är ju ett företag som gör batteriladdare till bilar. Alltså bilbatteriladdare framförallt. Och de är ju... Jag vill försöka säga så här. Speciellt den här laddaren som jag ska visa er nu. Alltså det är ju... Om man tänker att min bil är en... Låt oss säga att min bil är en Saab. Det är den inte. Det är en Volkswagen. Okej, men det här är... Det här är... I bilvärlden, om man inte kan så mycket om batterier. Så är det här är Porschen. I... Alltså... Förstår ni vad jag försöker förklara? Så det är som jag försöker komma fram till. Att det här är Porschen av batterier. Alltså om man tänker liksom att batterier har en rang. Så som med bilar eller så här coolhet och snygghet. Så är det här Porschen av batteriladdare. Nej men alltså den här, för det första, alltså när jag öppnade den här ur kartongen. Jag bara wow. Alltså den är så himla snygg. Och jag ska visa er lite snabbt här hur den ser ut på nära håll. Nu har jag haft igång den hela dagen här. Det är en laddare från CTEK som heter CS-Free. Och den här laddaren är inte bara en billaddare. Alltså, varför har man såna här laddare till en början? Jo, för att när ens bilbatteri, om det tar slut, eller att man står någonstans och så... För mig har mitt bilbatteri tagit slut en gång, och det har jag tror jag visat er på YouTube till och med. För det var när jag stod i det här huset här borta i Italien, och då så hade jag inte på bilen på typ kanske en månad kanske jag inte startade bilen på för att den var trasig. Och när jag då skulle starta den sen, då hade batteriet laddats ut. Och då var jag tvungen att använda en sån här, inte just den här, men en annan typ av laddare för att ladda upp bilbatteriet. Och det tog ungefär 24 timmar tror jag att ladda upp med den laddaren. Och den här laddaren är så smart och den är så optimerad. Men alltså det är därför jag kallar den här Ferrarin av alla batterier. För att det här är en exceptionellt smart laddare som inte laddar upp, alltså... När man laddar upp ett batteri snabbt, det är inte speciellt bra för batteriet. Men den här har en smart laddningsförmåga. Så den skadar inte batteriet och laddar upp batteriet så man kan starta bilen. Om man har fått batteriet att ta slut i bilen. Så laddar den upp den på ungefär en kvart. Alltså det tar inte längre tid än så. Och alltså, det är så sjukt. Och nu, då kan ju ni fråga er så här. Men om du bara haft, alltså om bilen bara har gått i, alltså att batteriet bara tagit slut i bilen en enda gång på hela min resa. Jag har ändå varit ute i 2 år och 4 månader. Varför ska jag ha en sån här då? Jo, för att den här laddar inte bara mitt bilbatteri när det tar slut. Utan det här är en, nödraket ifall att batteriet är slut för mig. Och den här kan jag även ladda min bodelsbatteri med. Alltså förstår ni, i min bodel. För ni vet att jag har haft lite problem med kylen. Så, som dör lite då och då. Den här kan jag då ladda upp kylen med. Och då tänker ni så här. Men vart ska du ladda upp den här? För det här är ju som en powerbank. Alltså nu är den här fulladdad. Och då kan man bara stoppa i den i bilen. Och ladda upp bilbatteriet liksom. Och då tänker ni bara. Vart ska du ladda upp den? Om du är ute på vägen och kör och sådana saker, måste du ta in på en camping då? Eller? Nej, för att den här smarta laddaren har även en solpanel som man kan koppla upp sig till. Nämen. Det här är ju så sjukt. Alltså när jag öppnade det här, alltså det var som... Jag vet att min pappa han tycker om batteri väldigt mycket. Och jag skrev till honom direkt, jag bara så det här skulle vara som liksom... Jag vet inte om man får säga så här, men typ... Alltså erotik. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. För det var så fina grejer och det var verkligen så här. Alltså det är så snyggt förpackat och jag vet inte vad. Det här är alltså en solpanel som man kan ladda upp sin CTEK-laddare med. CS-Free. Och den kommer så här smart. Alltså, i en väska. Så här.
så här. Och sen kan man bara dra ihop den och så kan man liksom, ja, jag ska stänga den. Och sen kan man bara gå iväg med den liksom. Nej men det, alltså det är så smart det här. Och vänta. Vänta. Hold your horses. Den här laddaren är inte bara en, vad heter det, billaddare till mitt bilbatteri, till mitt bodelsbatteri så att inte kylen dör och sådana saker, utan jag kan även ladda USB-A och USB-C. Så jag kan ladda telefonen med USB, jag kan ladda kameran, jag kan ladda om jag har ett uttag till datorn som är USB så kan man ladda datorn. Nej men alltså det är så, det är det här jag menar, det är en revolutionerande, alltså jag är helt, ja jag är överväldigad med ord. Jag tycker att den är fantastisk, verkligen. Och den har så mycket smarta funktioner. Jag kommer lägga en länk under videon där ni kan gå in och kolla på den och läsa mer och sådana saker. För den har så mycket smarta funktioner och för att inte gå för djupt in i det hela så som sagt så kan ni läsa mer på länken. Men alltså det är verkligen en någonting som jag rekommenderar till alla som är vanlifers, husbilsägare, alla som är husbilsmänniskor och sånt rekommenderar jag ha det. Eller om man har problem med batterierna överlag liksom, så rekommenderar jag ha den här. Så det är min rekommendation till er. Och som sagt även solpanelen är, den är 60 watt den här solpanelen. Och därför menar jag att den är livsomvändande. Helt så helt enkelt var det. Alltså det har varit så varmt idag att jag har jag kommer ihåg att jag sa i morse, jag bara, det är så himla skönt. Jag har sovit med två täcken och sen skulle jag diska och sen var det så himla varmt. Alltså det var så varmt hela dagen så att jag bara fick liksom panik. Men nu är det svalare igen som typ är, så ja, nu ska vi snart åka in till stan och köpa mina havregryn och sen så ska vi också, vad ska vi göra med? Just det, vi ska till vinaffären och köpa en flaska rött vin för att Bim älskar rött vin men hon har inte prövat det färska primitiva vinet. Så det ska vi göra. Vi ska säkert grilla, vi ska dricka lite vin och bara ha det så mysigt vi kan sista kvällen tillsammans. Och hörni, glöm inte att checka in CTEK och deras häftiga CS3-laddare. Alltså gullig min granne, han kom precis med en liten kruka med massa fikon. Alltså de är så gulliga här. Men det som känns lite jobbigt är att han kommer liksom, kolla, nu laddar jag här. Det här är så himla bra för att jag är alltid slut på batteri i telefonen. Nej men han kommer alltid med saker till mig, alltså så här, de har kommit med mat, med fika, alltså så här, massa. Oj, gud så det. Jo, han kommer alltid med massa goda grejer till mig liksom. Men jag har ingenting att ge tillbaka, vad ska jag ge? Det var det jag ville säga. Mina, ni får hoppa till Bim. Så är ni, nu är jag vid, och Bim också, och Nilo och Milan. Allihopa. Vid glutenfria affären. Så jag ska bara springa in. Jag kommer om 2 minuter. Köpa mina 10 paket. Vad grön. Det är en tack. Ciao. Io order avena. Sì, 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 10. Där, nu har jag mina havregryn här i mängder. Alltså, fick en hel kartong här med havregryn. Perfekt, då har vi alla havregryn. Nu jäklar kan vi äta havregryn tills vi storknar. Alltså jag kan inte förstå att ni två ska ta era pick och pack och lämna mig. Nej. Nej. Jag tänkte att jag skulle hoppa
kände att jag var lätt lite svettig och röd i ansiktet. Sweaty, whatever we do, wherever we go, it's sweat. Vet du hur mycket jag köpt havregryn för? Nej, skicka då. Just det. Jag köpte 11 paket. 10 paket. Glutenfri havregryn. Ja, men 30 euro då, kanske. Oj, vad duktig. 35 euro. Oj. Så 350-360 kronor. Mm. Ungefär. Jävla gruppar. Det är ganska sjukt. Det är inte så mycket i varje paket dock. Nej, här fick vi inte köra, kom ihåg det. Så nu måste vi köra ditåt. Jag ska ner och det är alltid mitt. Stress och värme. Men jag ska åka hem till Sverige imorgon. Skönt. And we are back to the camp. Vi har en liter vin med oss från våran favoritgubbe som säljer vin. Och vi har 10 kartonger havregryn för 350 riksdaler. Och sen så har vi lagt ut, eller vi har inte gjort det. Jag har som sagt flera gånger här till Bim att jag har inte tagit med så många grejer till våran stack. Men det är i alla fall mitt underlakan här. Eller mitt segel. Så det har jag ju bidragit med. Men det är hon som har gjort det. Det är dit jag vill komma. Hon är väldigt kreativ och aktiv. Oj. Här gick vinet. I backen. Gör massa saker. Här har hon gjort en eldstad till exempel. På baksidan finns en till eldstad. Där man kan elda sopor. Här är 2 stycken tofublock som man kan sikta på. Tofublock? Vad heter tofu? Tofu. Så där, det som jag behöver göra nu är ju att ta ut de från kartongerna, alltså själva påsarna, för att jag har inte plats att ha så här många kartonger liksom liggande i bilen. Alltså jag tar ut dem så här. Alla påsar, alltså ni ser hur lite havregryn det är i ändå. Det är 350 gram. Så, jag håller också på att försöka förminska min plastkonsumtion. Det här var ju inte så bra då, för det är plast runt varje påse. Men vissa grejer kan man ju liksom inte, alltså vissa grejer kan man ju inte tumma på. Det går ju typ inte. Däremot det som verkligen går är typ shampoo och balsam. Det köpte jag senast faktiskt på Lidl. Hittade vi, ska vi se, shampoo och balsams kakor som är helt bio. Och ja, men de kommer bara så här. Så att det är ingen plast eller någonting. Och så den här lilla kartongen då är ju kartong. Så den är bara slänger bland kartong. Så minskar man plasten på det sättet. För shampoo och balsam är också som det här med deo. Det är också en förbrukningsvara som kommer i plast liksom. Så att jag försöker att tänka lite så ändå nu. Och till exempel, ni vet så här, typ svamp. Vissa grönsaker och sådär, typ mini tomater, sådana här cocktailtomater och sånt. De brukar alltid ligga i små plastburkar och sånt. Nu för tiden så köper jag aldrig sånt om det inte finns på lösvikt liksom. Jag köper inga sådana färdigpaketerade grejer. Det känns bra. För det första så är det så svårt att göra av med plast här. Jag märkte att jag sa ju i någon video här, typ förra videon kanske eller någonting, att vi har hittat ett ställe där man kan, eller om det var på Instagram, där man kan återvinna sopor. Men det har vi ju insett att vi har ju slängt sopor i en restaurangs soppe, alltså en restaurang som hade sån här soppstation. Så nu har de satt ett övervakningskamera vid den. För att de har väl säkert insett att det är någon annan som går och slänger det. Men det alltså jag fattade verkligen inte. För det är så här soptunnor som står helt öppet på gatan liksom. Så jag tänkte, men vad bra, här kan man slänga sopor. Men nej. Det kunde man tydligen inte. Det som är superbra är i den här lilla eldstaden där bak. Där kan man elda kartong. Så det ska vi göra. Ta här min lilla papperslåda här. Vad fint det är med färgerna. Oj.
Det ser inte jättebra. Här på min brunn som är här. Vänta, jag måste kolla om det är något skett på kanalen liksom. Nu syns det bättre. Här på min brunn ligger det också asbest. Sån som är farlig. Så man ska helst inte vara här så mycket för det är lite som är trasigt där också. Och asbest är cancerframkallande i längden liksom. Så, det ska man inte. Och gud vad mycket flugor. Vi har försökt elda lite matsoper här. Och det har kommit jättemycket flugor. Så jag ska försöka göra om det här lite grann nu. Vet du vad jag kommit på att man ska göra? Man startar alltid en eld. Sen när elden är igång, då lägger man på sopor. Har du lagt det? Nej, det ser ut som att vi har annat slags. Vi vill ha röd. Ja. Nej, det blir alldeles för lätt. Ja, det här är bra. Det var som ett akvarium. Så? Ja. Fint. Det var som ett akvarium. Ja. Vet du vad min favoritfärg är då? Nej. Den här var fin också. Nej men nu sitter vi här vid nyduschade. Det känns väldigt fräscht faktiskt. Och jag är ledsen för ljuset. Det är här vi hamnar på kvällarna. I ljuset, i mörkret. vi har suttit här i Bims bil och haft en liten middag och tagit ett litet glas vin. Och det är hennes sista kväll här i Italien. Så jag skulle bara fråga. Vad är det bästa? Eller... Vad har varit din höjdpunkt med att åka ner till Italien? Alltså, det känns som, bara av mitt svar nu så känns det som att det var en ledande fråga. Nej men jag menar, vi har inte gjort så jättemycket saker. Nej men jag menar, det bästa med att åka ner till Italien var att träffa dig. Det kändes som att det var en ledande fråga. Det är där, vad är det bästa med att åka ner till Italien? Jag bara, Självgod match. Okej, men det som var att åka ner till Italien var för dig. Var det? Ja. Ja. Trots min PMS. Ja, trots din PMS. Okej. Okay. Men om man tänker plats istället för eller händelse. Ja. Mm. Plats, det var Gärda. Alltså Gärdasjön, inte Gärdastad. Utan när jag säger Gärda så menar jag Gärdasjön. Alltså, Lago de Gärda. Ja. Mm. Jag körde ju upp hela östra sidan av Gärdasjön. Och det var ju väldigt... Det är väldigt fint där. Ja, det var mitt bästa. Gärda är, dit måste ni åka allihopa. Om ni inte har sett den videon när jag är där så kan ni... Min video. Ja, den kan jag också se. Vi lägger båda här. För när Anna och Andrea kör på cykelvägen, där har jag också varit. Där har också vi varit. Jag har inte kört på cykelvägen då. Jag kan inte förstå. Nej, för när jag kan inte förstå att du körde på den cykeln. Ja. Det är inte ens cykel. Alltså det är... Jag vet inte vad det är. Det är inte en körbar väg. Jag sa det till Vimner. Jag bara, det var där jag åkte på cykelvägen. Så gick hon dit för att kolla på den vägen. Hon bara, sen skickade med henne och bara, hur har du åkt här? Jag bara, I don't know. Ja. Ja, men det här är i alla fall vår sista kväll tillsammans. Så vi tänkte bara typ ta en skål. Och med det säga hej då till er. Och om ni vill följa Bim på YouTube så finns hon här ovanför. Jag lägger hennes kanal här. Och ja, tack så mycket för att ni har tittat slut på den här videon. Jag hoppas att ni har det bäst vart ni än är i världen. Och så hoppas jag att vi i alla fall ses i nästa video. Ha det bäst. Puss.